Uppgift nummer fyra nu då. Robin har fem kort som visar olika former. Han blandar korten och tar slumpvis ett kort. Hur stor är sannolikheten att han tar ett kort med en fyrhörning? Som ni ser, det här är ingen hörn. Det första här. Ingen. Här är fem. Här är tre. Här är fyra. Här är fyra. Så det ska vara två. Och det är fem. Alltså två av fem om man ser så. Eller 0,4. Eller 40%. Man kan skriva på olika sätt. Sannolikheten är så.